Melat, grattis till utmärkelsen Lakinas lirare 2020. Tack så mycket. På grund av pandemin så blev det ingen prisutdelning förra året, utan du fick ta emot den efter gårdagens match. Hur känns det att fansen under fjolårets säsong röstade fram just dig? Ja, det var väldigt fint. Det har aldrig hänt tidigare för mig att jag har fått sån pris, och det var jättefin känsla. Jag minns att jag hörde om det förra året, men då var det ju liksom du sa det, pandemin slutade säsongen kort, så det blev ingenting mer om det, och jag glömde den bort lite grann, men det var fint att få priset igår. Och du stod ju för en fantastisk säsong där du satte nya personbästa rekord. Hur skulle du själv summera fjolårets säsong? Ja, personligen var det, tycker jag att det var bra. Det var, den här säsongen har varit mycket roligare nu, att vi har vann så mycket mer matcher och spelat bättre, men för liksom egen del så var förra säsongen också, tycker jag, väldigt bra. Totalt sett så har det varit även roligare den här säsongen att vara här. Viktor, grattis till utmärkelsen Lakinas lirare 2021. Tack så hemskt mycket. Hur känns det att fansen har röstat fram just dig? Nej, men det känns såklart som en stor ära. Ett kvitto på att de uppskattar det man gör ute på isen. Det är ett minne att ta med sig. Du har gjort en fantastisk grundserie. Hur skulle du själv summera den? Jag tycker det har känts bra hela säsongen. Jag tycker vi som lag också har spelat väldigt bra och tagit steg hela tiden till att bli ett bättre lag. Det känns bra nu inför slutspurten här och ha den känslan i laget. Och det är någonting vi måste bygga på inför slutspelet som kommer. Tack så mycket, Viktor. Och återigen grattis till priset. Tack. Och jag får passa på att tacka så hemskt mycket alla lakejer. Vi saknar er på matcherna, men jag hoppas att ni ska komma hit så snart som möjligt. Ha det bra.